Servicehuset TV, där du går middag. Är det TV-reparatören? Vi reparerar TV, ja. Det gör ni. Jag, Christian Lok heter jag. Ja. Jag har trassen med min TV och jag är liksom helt borta när det gäller såna här tekniska grejer. Så det är säkert väldigt lätt det här, va? Uh-huh. Jag har alldeles för mörk bild. Man ser knappt, det rör sig lite grejer på bilden. Ja. Och jag kan tänka mig att man ska, jag har fjärrkontrollen i handen här. Och att man ska trycka på någonting. Men jag vågar inte trycka på de här sakerna. Jag vet inte, vad är det jag ska fixa för att det ska bli bättre bild? Om du ska försöka få en ljusare bild så ska du trycka där det ser ut som en sol. Ja, här är en knapp med sol. Ska jag trycka på den här plusknappen? Ja, just det. Vågar det? Ja. Jag trycker då? Ja. Du, nu brinner det i gardinen. Ja. Jäklar. Det var ju inget bra. Vilken jävla smäll. Vad täcker det här för försäkring? Ja, du. Ja, jag får komma in med det här. Ja, gör det. Tack. Hej.